Alltså, du menar ormen som är död kan du bara se en gång. Det är en gång och en gång alltid. Nästa, så efter det, du kan aldrig komma in där igen. Det är bara en screen, en enda gång du ser den, liksom, om man säger så. Så den kommer du aldrig kunna se igen. Så hoppas du tog en ordentlig mental bild över hur den ser ut. Nej, så när du har tagit över på andra sidan så rekommenderar jag egentligen bara att köra på, gå vidare in i grottan typ eller något sånt där. Ja, det var ju surt att vi spelade igenom hela grottan fast vi bommade hitta window rune. Jag tyckte jag var noggrann, men det ska finnas någon secret passage här någonstans. Remember to dash everywhere. There are two secret areas which you will want to know about. The layout is as follow. Så nu ska vi, det är en massa kryss här. Vi ska se om vi på något sätt kan... Ja, grottan var inte så supersvår. Ormen som är död finns ju på andra sidan träsket. Där hoppar du av och går in i bergväggen. Där ska det finnas en grotta som du ska, alltså det är ju där den passagen du ska gå för att kunna komma liksom vidare i spelet. Ja, är du på andra sidan träsket? På säker mark, hoppa av där. Där ska finnas en liten grej i bergväggen som du kan gå in i. Kolla! Det är första gången på länge jag får sitta och guida någon. Stupid, du brukade ju bara guida mig genom Dark Souls och grejer. Nu är det payback här, payback. Ja, det var ju tråkigt att vi bommade den här. Men nu vet vi om att nu behöver vi ju inte... springa, vi var ju typ level 45 också. Nej, det är masken får du se precis utanför grottan. Sen när du går in i grottan, då kommer du liksom vidare. Ska vi se, equipment, nu blir det inte exakt likadant som förra gången, men... Leggings var ju värd 2 i defense, det är typ ingenting. Det är som att någon pruttar och gör damage på en. För det tror jag är vissa passager där det inte fanns någonting utan man bara typ sprang igenom. Där finns det verkligen finnas secret passage. Och det ska vi hitta någonstans där så finns det då window rune. Varför vi behöver spela om är ju för att en gubbe som man ska rekrytera kräver att man har window rune. Och den går bara att få tag i den här grottan. Och jag tror att så som jag tolkar det som så kan man inte få tillgång till den här grottan efter man har dött. Flowing crystal hittad. Gött mos. Jag vibrerade i fickan här. Jag plockar lite energy i ett spel här. Omtade 1500 bits. Där är den. Bam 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 param bam param. Ja, det var ju skit. Så. Okej, innan vi kommer till svärdet då ska vi hålla koll på att ha hittat window rune. Det är målet nu.
Men vi möter inte på inte ett enda farligt mobb här inne heller. Alla fiender var ju busenkla. Det är skönt när det blir insomning att, man, att det är krit då. Jag för mig så här också, i, det finns ju ett sätt man kan fuska i spelet med att duplicera material. Det har jag aldrig brytt mig om att göra. Däremot så vet jag om att om man ska ha typ, som vissa säger, om man ska 100% Final Fantasy 7, då ska du ju ha 99 av allting. Och då är det ju i Train Graveyard finns det ett item som du kan stjäla från någon. Du kan stjäla Umbrella från någon där. Men även något annat item har jag för mig som man typ ska springa omkring och göra för att kunna få 99 av där, och då är det klart. Jag har inte orkat bry mig om sånt där trams. Tycker du inte om strutsarna? Chocobos. Nej, de kör ju någon level 4 death för mig, eller var det level 5 death eller något sånt där. Och har du enemy skill materia och de använder den på dig och du blir träffad, då är det lugnt. Escape talisman har vi inte behövt köra än. Nu ska vi se. Här var det bara en passage. Det fanns liksom ingenting här. Jag ska se first secret passage. You will be able to recognize them by the straight part of the wall on the bottom edge. The first passage is found in the fourth main screen. Här. Found it! Ja, lite surt. Okej, måste vi... Ah, vi tar den också så vi blir... Nej, det här är ju second. Vänta. Åh, nu måste vi bara... Ho, you found me. You didn't think anyone would come. Recruit me? Perhaps when the cast is a little bigger, I consider it. Det där var ju second passage, eller hur? It's so Crowley, the second passage. Oh shit, vi måste backtracka en massa skärmar. Nu håller jag på att missa Window Rune igen här. Alltså det är ingen lätt passage att ha koll på det där. De där missar man väldigt lätt. Och så ska man liksom lyckas trockla sig igenom. Okej, okay, screen 8. Jag förstår inte de här... Jaha, det är passagen för att... Ja, hur man ska gå. Okej, nu förstår jag varför det så konstigt ut. Jag förstod inte alls layouten. Jag trodde det var layouten på grottan i den skärm som det var. Men det var hur man ska gå i passagen. Då är det 7. Där är den sjätte färmen. Femte,
Det kanske är skärmen där uppe som vi ska till någonting. Den här. Ska vi se, hittar vi någon platt passage någonstans neråt? Vi ska kolla det nu. En trofé till i Sekiro. För platina tror jag. Åh, herregud. Det skulle jag aldrig orka på att kämpa. Aldrig hålla på att kämpa i det spelet med det. Nu ska vi se. Är det här? Åh, oh, kolla. Så, nu har vi hittat det vi behöver hitta i båda gömda passagerna. Nu ska vi springa tillbaka till svärdet. Window crystal acquired. Det är bra med cash i alla fall. Vi behöver mycket pengar för att kunna uppgradera vapen. Även köpa typ armor och grejer. Det är till alla gubbar som man vill spela med. Det krävs mycket cash då. Och det finns även en rune eller vad det var man kunde köpa för att bli av med random encounters också. Vilket känns lite konstigt. Om man vill kunna klara spelet sen och ha en sån. Himla massa tid. Det är väl lite det brukar göra. Få, alltså, en gång i tiden så jagade jag ju... Vad hette det? Achievements på Xbox 360. Och spelade ju massa barnspel och skit bara för att få achievements. Herregud vad jag spelar barnspel. Typ jag spelar Hannah Montana spelar jag. För att få 1000 gaming score. Så att min e-penis blev lite större liksom. Mitt ego blev lite större. Helt meningslöst. Och när jag väl la av, jag tror jag har typ 95 eller 96 000 gaming score. Målet var 100 000. Då sa jag att jag skulle vara nöjd. Jag tävlade med en jobbarkompis då, vem som skulle komma först upp till 100 000. Och då hade han typ 32 och då hade jag 8 någonting. Och sen när jag la av, om jag säger så, och jagade gaming score, då hade han 60 och jag hade då 95-96. Men man har gödslat så mycket, alltså... Man spenderar så mycket tid på saker som egentligen är ganska oväsentligt. Liksom, det var det jag tog ifrån mig av det. Därför slutar jag liksom bry mig om platinum, troféer, gaming score. War scroll. Ja, men jag kan också förstå att om man gillar ett spel så kan det faktiskt ge mervärde. Som Ghost of Tsushima gillar jag ju väldigt starkt. Även fast spelet var väldigt, blev lite för lätt mot slutet, så obalanserat det. Men visuellt så, och hur man spelar spelet, så tyckte jag att det var helt fenomenalt. Så det skulle jag lätt kunna sitta och bara ströspela liksom. Ja, men nu har jag en timme, jag ska inte streama något, jag ska bara sitta och koppla av. Då kan jag slänga på att typ jaga de där grejerna liksom. Det är typ så jag känner. Ditt favoritspel, Sekiro. Ja, det var ju bra så långt jag spelade också. Alltså, jag slutade ju inte spela för att jag tyckte det var svårt så eller dåligt. Utan det var bara att jag kom till en bossfight. Det tog stopp. Jag kände att nu har jag nött tillräckligt. Jag behöver liksom fokusera på lite annat istället. Och sen kom jag aldrig bara tillbaka till det. Jag vet inte vad jag ska börja med för spel. Om jag ska typ... checka något nyare spel här. Om jag funderar på om jag ska ge Skyward Sword en chans till. Nu när man inte behöver vifta med kontrollerna så här. Jag kollar där. Vi har ju Mass Effect-trilogin att köpa också. Den skulle jag vilja spela igenom alla tre delar igen. Det finns massa retrospel att spela igen. Så det kommer mycket sånt. Var tog ni vägen? Där är ni. Ja, ditt favorit. Hannah Montana, favoritspel, ja.
Det är jättebra faktiskt. Alltså, man typ är på någon så här fair, vad heter det typ? Marknad, och så ska man typ köpa kläder och grejer. Jag har faktiskt spelet kvar, jag har inte sålt vidare. Jag bara kände att jag det spelet ska äga. Det är liksom ett sånt där spel som man är stolt över att ha i sin samling. Oj, den var onödig. Så. Eftersom jag behövde kasta medicin och sånt förut, så känner jag att då gödslar jag iväg dit istället. Användbart och hila folk istället för att kasta iväg det. Ja, och sen... hon är ju, vad är det? Miley Cyrus är hon ju när hon är... Det var första gången hon gjorde sån här attack. Och... då går man på marknad och köper kläder och sen ska man uppträda, och då är det ju riktig officiell licensierad låt, så. Och sen ska man då som typ Guitar Hero trycka på typ rätt knappar vid rätt tillfälle typ, när det ploppar upp sådär. Typ jättelätt. Och sen... ja, man har ju spelat de här barnspel, en hel del barnspel där. Ja. Det är sanslöst vad mycket skit man spelat till Xbox 360 för Gamerscore. Men jag kommer ihåg också att det var väldigt många spel som också hade typ att... du kunde komma upp så här till 700-800 Gamerscore på det spelet. Och de sista behövde du typ spela online, och då var det typ så här Call of Duty till exempel. Åh, du måste upp till level 50. Man bara, ha. Men det tar ju all evighet att spela online för att gå upp i level när man är sugen på den typ av spelgenre. Och då var det så här, ha. Eller så var det så här som i JRPG-spel. Ja, men då ska du typ hitta alla vapen. Självklart så missar man ju något vapen tidigt i spelet. Och då var det så här, man bara, ah nej. Skit också. Jag tänker inte spela om 40-50 timmar igen liksom. För att jag missade liksom en skitsak tidigt liksom. Andra gången vi kör igenom den här grottan. Snart färdig med. För då har vi hittat Window Rune. Det var här framme svärdet var, va? När vi kom ut. Yes! Nu har vi allting. Trycker vi förbi oss lite snabbt, vi behöver inte läsa. Jag vet inte vart vi kom nu här. Nu får vi se vart vi är någonstans. Ouch! What is this place? Who knows? It looks like we got thrown out of the cave thanks to you know who. Hey, we made it alive, didn't we? Let it go. Locked. Okej, locked. Vi ser ju att det finns en kista där. Och här kom ett barn. Okay. I got you! Ted! Are you the people who came to take away the treasure? What can I say? Good, I didn't think so. Grandpa looked real angry, so I was worried. Ted, come here! Yes, Grandpa. Kan vi rekrytera Ted? Han hade ett ansikte, så därför trodde jag det. Jag står inte med någonstans. Did he say Ted? Ted!
Det heter ju karaktären i början av spelet ju. What's going on? Are you windy? No, windy. What are you looking at? That isn't good. This treasure chest is... Tanten väger ju flytta på sig. Hur kommer vi ner till den där kistan då? Hidden rune, okay. Why are people sent by that woman? What woman? Messengers? What are you talking about? So you have nothing to do with her? With who? If you don't, you must leave this place immediately. Come, Ted. Wait, Grandpa, I want to talk to those people. Come with me. Come with me if you want to leave. Se, jag ska kolla om tanten har flyttat på sig nu. Nej, hon är envis. Hon har bröd på bordet. Jag tänkte hon kanske skulle vara hungrig någon gång. Här. Mega Medicine Aquarium. Och jag tänkte säga att det var full. Nu pratar vi med Villager Chief då. Are you still here? We don't want strangers here. What are you so afraid of? Are you afraid of that woman you mentioned? Windy! That woman! Rather a rude way to speak of someone, don't you think? Windy, what are you doing in this place? Damn you, Necklord. How dare you come here, by the way, Cleo. What is this place? Who cares? What are your business here, Windy? I came all the way out there because you refused to give me the rune. You should thank me for making the effort. Now give me the Soul Eater. Jag har ju Soul Eater. I never heard of such a thing. Don't bother to lie to me. It happened to know what this is, the Village of the Hidden Rune. Hey Cleo, let's remember that, the Village of the Hidden Rune. Village of the Hidden Rune. A boy named Ted. Okay. Did you see that, Chief? While you were in denial, Huber got bored. Give me the rune or else this village will be charred beyond recognition. Damn you! Are you that eager to see the cursed power of the Soul Eater? Oh, Soul Eater, cursed rune, show me your power and strike the enemy! Smack-a-blam! I'm sorry to have involved you in this business, travelers. No kidding. Village Chief, Ted, come here. Yes, Grandpa. Give me your right hand. That's right. Stay still, Ted. Oh, Soul Eater, rune of life and death. Depart my body and give this boy your power. Då fick alltså Ted Soul Eater. Och när Ted blev tillfångatagen i början av spelet så fick jag Soul Eater av honom. Grandpa, what's this? Forgive me, Ted. I'm afraid I passed you on a sorrowful fate unto you. Remember that the power of this rune must never be unleashed.
Travelers, up ahead is a secret path which leads to the village outskirts. Take Ted, this child, and run. I will get Winnie's attention and act as a decoy. Jag ska bara säga att vi inte... Det var ju en kista där som inte kom ut. Let's go, Ted. Grandpa, you come later. That's right, we must hurry now. Och vi kommer ut. Okej, då var det, verkar den kistan inte vara möjligt att ta just nu. Uber! Lady Windershire is a warrior. Instead of beating around the bush, we don't just burn this village. I just follow my orders and stand on guard. And look who's coming, just a child and some cowards. What did you say? Keep your distance from him, Victor. This one's tough. Yes, I know. He's not human. Even at this distance, I can feel his terrible power. So you understand my power, do you? Well then, don't bother to struggle against my sword. I'll chop you all into little pieces, making sure you feel no pain. Det kom Necklord också. Hey, Uber, Lady Winnie wants you. That old man escaped into the forest. Necklord. You again, I'm very busy right now. I'll take you on some other time. It looks like we're safe. Yes, and the fire in the village is dying down too, but I don't know what happened to the villages. What happened to Grandpa? Ted, I'm afraid you're going to have to depend on yourself from now on, do you understand? Master Smutsen, this boy is definitely the Ted we knew. We must be in the past. The past? The Star Dragon Sword curse threw us back into the past? Probably. What just happened was the incident from 300 years ago. Alltså, Ted var han 300 år gammal. And from this moment on, Ted must journey alone for 300 years. In any case, we must find a way to return to the present. You're right. You're always right. Hey, Smutsen, what's that light? Isn't that where we first came out? I agree. Let's go back to that place. Okej, okay, först ska vi kolla om vi kan gå in här. Självklart. Champion Crystal! Och sen ska vi kolla om vi kan komma runt till det itemet också nu. Kolla. We're safe! Boar crystal. Maybe if we enter there, we can return to the present. Could be. That's a pretty good idea coming from you. Oh, leave me alone. Smutsen, what shall we do with the kid? Nu ska vi se här. Victor, what to do? It doesn't matter what you choose, since he won't be able to cross over if you take him along. When you appear back in the cave, walk down to... Okay. Ted, you're going to have to live your own for a very long time. And at the end of your voyage, I suppose, it would be wrong to change his fate. You're leaving me? What should I do? Please take me with you. Ted, you must be strong. Never give up. And... Don't tell anybody of that rune on your right hand. Okay. We better get going. We don't know when this light will fade. Goodbye. Så. Boy, we were lucky. I guess we made it back. Dumma svärd. This thing again. Stay clear of it, everyone. We don't want to go through that again. Listen to me, to Mr. Expert. You got us into this mess in the first place. Ugh. Victor. I didn't do anything. Victor, don't you have an important mission? That's right, I'm going to kill that Necklord.
I was just getting tired of sleeping. I'll join you on your mission. Pull me out. What's with this thing? Pretty arrogant for a sword. If you don't want to, fine. But you never defeat the vampire. Okay, okay. Okay. I mean, yes, sir. Let's go, partner. Why should a sword call me partner? Okej, okay, nu ska vi se här. Då kör vi en... Nu ska vi bara kolla här. Swing!